Lektion 1. Utforska litterära klassiker. God kväll, Anna. Jag har nyligen läst ut en roman som har fascinerat mig djupt. God kväll, John. Det låter spännande. Vilken roman läste du? Jag läste Huckleberry Finns äventyr av Mark Twain. Det är en anmärkningsvärd skildring av det amerikanska livet. Det är verkligen en klassiker. Mark Twain har ett unikt sätt att fånga essensen av sin tid, eller hur? Ja, det gör han sannerligen. Hans karaktärer är livfulla, och teman resonerar än idag. Jag håller helt med. Twains utforskning av moral och sociala frågor är tankeväckande. Vilka var dina intryck? Jag tyckte att skildringen av frihet kontra civilisation var särskilt slående. Hucks resa speglar en kamp för självupptäckt. Det är en gripande observation. De val Huck står inför belyser konflikterna inom samhället. Precis. Jag uppskattar hur Twain presenterar dessa frågor genom humor och satir, vilket gör det mer lättillgängliga. Det är en ömtålig balansgång. Humor kan ofta avslöja djupare sanningar om samhället. Precis. Vissa av de situationer Huck möter är både underhållande och lärorika. Vilken del av boken tyckte du var mest fängslande, John? De vänskaper Huck utvecklar under sin resa fascinerade mig. Hans band med Jim är djupt och transformerande. Deras förhållande handlar om teman som lojalitet och frihet. Det utmanar samhälleliga normer. Ja, det får läsarna att ifrågasätta den tidens rasistiska attityder, vilket fortfarande är relevant idag. Det är anmärkningsvärt hur litteratur kan överbrygga klyftan mellan dåtid och nutid. Vilka andra böcker har du funnit betydelsefulla? Jag läste nyligen Att döda en härmfågel, som också tar upp frågor om moral och social orättvisa. Det är ytterligare ett utmärkt val. Harper Lees insikter är kraftfulla och berör läsarna djupt. Absolut. Båda romanerna uppmuntrar till kritiskt tänkande kring samhälleliga värderingar och mänskligt beteende. Det gör de sannerligen. Det är lärorikt att engagera sig i litterära klassiker. Jag tror att dessa böcker formar vår förståelse av den mänskliga erfarenheten. De ger oss en lins genom vilken vi kan se världen. Jag delar din synpunkt, John. Att engagera sig i litteratur berikar våra perspektiv. Jag ser fram emot att läsa fler klassiker och diskutera dem med dig i framtiden. Lektion 2. Att möta svåra nyheter tillsammans. God morgon, Anna. Jag måste dela med mig av några oroande nyheter idag. God morgon, John. Du låter ganska allvarlig. Vad är nyheterna? Jag har dåliga nyheter för er och för alla våra medborgare. De senaste händelserna har orsakat stor oro i vårt samhälle. Det låter alarmerande. Vad hände, John? Det har skett en ökning av våldet i olika regioner. Många människor som älskar fred känner sig oroliga. Det är verkligen upprörande. Våld stör liv och samhällen. Hur kan vi stödja de drabbade? Ett tillvägagångssätt är att öka medvetenheten. Vi skulle kunna organisera forum för att diskutera dessa frågor öppet. Det är en bra idé att uppmuntra dialog.
Diskussioner kan främja förståelse och enighet mellan människor. Precis. Vi måste påminna oss själva om värdet av medkänsla och empati under sådana prövande tider. Jag håller helt med. Medkänsla kan föra samman samhällen. Hur föreslår du att vi når ut till andra? Att använda sociala medieplattformar kan vara effektivt. Att dela fredliga budskap kan inspirera alla. Det är en värdefull strategi. Människor reagerar ofta positivt på vänlighet. Vi skulle kunna starta en kampanj för fred. En sådan kampanj skulle kunna ge en plattform för röster som förespråkar harmoni. Att engagera ungdomar vore avgörande. Att engagera unga individer är avgörande. De har makten att påverka förändring till det bättre. Dessutom skulle vi kunna samarbeta med lokala organisationer som främjar fredsbyggande initiativ. Att samarbeta med etablerade grupper kan förstärka våra insatser. Det kommer också att ge oss mer resurser. Det är viktigt att mobilisera vår gemenskap mot ett gemensamt mål. Tillsammans kan vi främja solidaritet. Jag beundrar ditt engagemang för att göra skillnad, John. Den typen av anda är avgörande i svåra tider. Tack, Anna. Jag tror att vi genom gemensamma ansträngningar kan inspirera till hopp och motståndskraft. Absolut. Låt oss arbeta tillsammans för att skapa en ljusare framtid för alla. Jag ser fram emot att samarbeta med dig, Anna. Tillsammans kan vi sprida ett budskap om fred mitt i oron. Lektion 3. Budgetvänliga äventyr. God morgon, Anna. Jag fick nyligen veta om några spännande aktiviteter i staden. God morgon, John. Det låter bra. Vilka typer av aktiviteter funderar du på? Det finns flera lokala evenemang, inklusive konstutställningar och utomhuskonserter. Det låter spännande. Jag hoppas att vi kan hitta något som passar min budget. Jag förstår. Många evenemang erbjuder gratis eller billig entré, särskilt på helgerna. Det var kul att höra. Jag uppskattar prisvärda alternativ när jag utforskar nya upplevelser. Ja, det är möjligt att ha kul utan att spendera för mycket. Har du kollat upp några specifika evenemang? Jag hittade en konstmässa i samhället nästa helg. Där visar olika lokala konstnärer upp sina verk. Det låter härligt. Att stödja lokala konstnärer är ett fantastiskt sätt att engagera sig i samhället. Jag håller med. Det låter oss också upptäcka unika talanger och kanske till och med köpa konst till rimliga priser. Precis. Dessutom kan det finnas gratis workshops tillgängliga att delta i. Det skulle vara ett utmärkt tillfälle att lära sig något nytt. Jag tycker alltid om praktiska erfarenheter. Att lära sig nya färdigheter kan verkligen öka vår livsglädje. Finns det några workshops som intresserar dig särskilt? Jag skulle gärna vilja prova en keramikverkstad. Att skapa något med händerna är ganska givande. Keramik låter fascinerande. Det kräver både kreativitet och tålamod. Det gör det. Jag tror att det också kan vara ganska terapeutiskt. Du har rätt.
Att engagera sig i konst kan hjälpa till att lindra stress och inspirera kreativitet inom andra områden i livet. Det skapar en bra balans. Efter konstmässan kanske vi kan kolla in konserten du nämnde. Det är en fantastisk idé. Musik har en anmärkningsvärd förmåga att föra människor samman. Ja, visst, och det kan också lyfta våra humör. Jag ser fram emot att njuta av föreställningarna. Det blir en dag fylld av kreativitet och glädje. Låt oss se till att hålla oss inom budgeten samtidigt som vi har roligt. Absolut. Jag uppskattar ditt fokus på budgetvänliga aktiviteter, John. Tack, Anna. Jag anser att trevliga upplevelser inte nödvändigtvis behöver vara dyra. Lektion 4. Glädjen med färsk frukt. God eftermiddag, Anna. Det är en utmärkt dag att diskutera hälsosam kost. God eftermiddag, John. Jag håller helt med. Låt oss börja med frukt. Var brukar du få tag på dem? Jag köper ofta mina frukter från en lokal bondens marknad. Utbudet är alltid färskt och utsökt. Det är ett utmärkt val. Att stödja lokala bönder främjar hållbarhet och säkerställer kvalitetsprodukter. Precis. Dessutom uppskattar jag möjligheten att interagera direkt med odlarna. Det ger en personlig touch. Att umgås med lokala försäljare skapar en känsla av gemenskap. Har du någon favoritfrukt som du ofta köper? Jag är särskilt förtjust i jordgubbar. Deras sötma är oöverträffad och de är mångsidiga i olika rätter. Jordgubbar är verkligen utsökta. Jag tycker om dem i smoothies och desserter. Vilka andra frukter gillar du? Jag tycker också om äpplen. De är utmärkta som mellanmål och finns i många olika sorter. Äpplen är väldigt uppfriskande. De kan avnjutas råa, kokta eller till och med i sallader. Ja, visst. På tal om sallader, så blandar jag ofta in frukt i mina sallader för extra smak och näring. Det är en underbar idé. En fruktsallad kan också fungera som ett hälsosamt efterrättsalternativ. Absolut. Jag provade nyligen en fruktsallad med mango och kiwi. Den var både pikant och god. Det låter härligt. Jag uppskattar hur frukt kan ge färg och liv åt vilken måltid som helst. Det gör de verkligen. Har du någonsin funderat på att odla dina egna frukter hemma? Jag har funderat på det. Det skulle vara givande att odla min egen trädgård. Det kräver visserligen ansträngning, men tillfredsställelsen av att skörda sina egna frukter är oöverträffad. Jag kan föreställa mig. Vad skulle man vanligtvis börja om man vill odla frukt hemma? En bra utgångspunkt är att välja lättodlade sorter som jordgubbar eller tomater. De kräver minimalt med utrymme. Det är bra information. Kanske ska jag undersöka vilka frukter som är bäst att odla i min trädgård. Jag uppmuntrar dig att göra det. Trädgårdsarbete kan vara en givande och terapeutisk aktivitet. Tack, John. Jag uppskattar dina insikter. Jag ser fram emot att snart kunna njuta av färska frukter i min trädgård. Det har varit ett nöje att diskutera dessa idéer med dig, Anna. Jag ser fram emot att höra om dina trädgårdserfarenheter i framtiden.
Lektion 5. Att börja dagen. God morgon, Anna. Är du redo att börja dagen? God morgon, John. Ja, jag är redo. Hur är det med dig? Jag känner mig förberedd. Jag ser alltid till att börja tidigt. Det är beundransvärt. En tidig start leder ofta till produktivitet. Vad brukar du göra först? Jag gillar att ta en kopp kaffe. Det ger mig energi. Hur är det med dig? Jag föredrar te på morgonen. Det är lugnande. Jag njuter av den tysta stunden. Det är ett bra val. Fridfulla morgnar sätter en positiv ton. Har du några planer för idag? Jag har flera uppgifter att slutföra. Jag måste besöka biblioteket. Det finns böcker jag behöver. Läsning är viktigt för utveckling. Vilken typ av böcker tycker du om? Jag gillar skönlitteratur och böcker om självförbättring. De vidgar mitt perspektiv. Hur är det med dig? Jag brukar läsa biografier. De inspirerar mig att lära av andra människors erfarenheter. Det är intressant. Har du någon favoritbiografi? Ja, jag beundrar Nelson Mandelas biografi. Hans motståndskraft är inspirerande. Jag håller med. Hans resa är anmärkningsvärd. Den lär oss värdet av uthållighet. Ja, det gör det. På tal om uthållighet, har du några mål för den här veckan? Ja, jag siktar på att avsluta min uppgift tidigt. Tidsplanering är avgörande. Det är klokt. Rätt planering leder till mindre stress. Är dina uppgifter svåra? De kräver ansträngning, men jag tycker att de är hanterbara. Jag tycker om utmaningen. Det är en sund inställning. Utmaningar hjälper oss att växa. Precis. Vilka utmaningar står du inför den här veckan? Jag förbereder mig för en presentation. Det är nervpirrande men spännande. Presentationer kan vara skrämmande. Hur förbereder du dig för dem? Jag övar regelbundet. Jag visualiserar också framgång under presentationen. Visualisering är en kraftfull teknik. Den hjälper till att bygga upp självförtroende. Absolut. Har du några tekniker du använder i dina studier? Jag sammanfattar materialet. Det hjälper mig att komma ihåg informationen bättre. Det är en lysande metod. Att sammanfatta kan förtydliga komplexa begrepp. Ja, det gör det. Jag tycker också om att diskutera ämnen med vänner. Det fördjupar min förståelse. Gruppdiskussioner främjar samarbete. De ger olika perspektiv. Precis. Jag uppskattar olika synpunkter. De berikar samtal. På tal om samtal, har ni haft några intressanta diskussioner på sistone? Ja, jag pratade med en vän om personlig utveckling. Det var lärorikt. Personlig utveckling är ett viktigt ämne. Det ger oss möjlighet att reflektera och växa. Absolut. Vilka områden vill du utveckla personligen?
Jag vill förbättra mina färdigheter i att tala inför publik. Det är viktigt inom mitt område. Det är en värdefull färdighet. Har du funderat på att gå med i en talarklubb? Jag har funderat på det. Klubbar erbjuder en trygg plats att träna på. Det gör de verkligen. Kanske kan du hitta en klubb i ditt område. Jag ska kolla upp det. Tack för förslaget, Anna. Varsågod, John. Jag önskar dig lycka till. Jag uppskattar ditt stöd. Ska vi avsluta vårt morgonprat och förbereda oss för dagen? Ja, låt oss göra det. Jag önskar dig en produktiv dag. Tack. Du med, Anna. Lektion 6. Att omfamna nya kulturer. God eftermiddag, Anna. Hur känner du inför nya upplevelser? God eftermiddag, John. Jag tycker oerhört mycket om dem. De öppnar upp nya vyer. Jag håller med. Det är viktigt att trivas i sin nya omgivning. Absolut. Jag tror att anpassningsförmåga är en viktig färdighet. Har du någonsin flyttat till en ny plats? Ja, jag flyttade till ett annat land förra året. Det var både spännande och utmanande. Det låter som ett äventyr. Vad var svårast för dig? Språkbarriären var ganska utmanande. Kommunikationen var ofta komplicerad. Jag kan föreställa mig det. Att lära sig ett nytt språk kräver engagemang. Hur klarade du det? Jag anmälde mig direkt till språkkurser. Jag övade också med lokalbefolkningen. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att fördjupa sig i språket påskyndar inlärningen. Det gör det verkligen. Jag upptäckte att man måste vara villig att lära sig nya seder också. Ja, kulturella seder kan variera kraftigt. Vilka seder tyckte du var mest förvånande? Jag blev förvånad över betoningen på gemenskapsmöten. De värdesätter sociala kontakter. Det är fascinerande. Sociala sammankomster kan stärka relationer. Deltog du i några evenemang? Ja, jag var på en lokal festival. Den var livlig och full av liv. Festivaler ger ofta en inblick i kulturen. Vilka aktiviteter ägde rum? Det fanns traditionella danser, musikuppträdanden och utsökt mat. Det var minnesvärt. Det låter härligt. Mat är ett utmärkt sätt att få kontakt med en kultur. Absolut. Jag provade många rätter som jag aldrig hade smakat förut. Var det någon rätt som stack ut särskilt för dig? Ja, det fanns en rätt gjord med ris och kryddor. Den var aromatisk och smakrik. Jag slår vad om att det var utsökt. Att prova lokal mat är en del av upplevelsen. Ja, det är det. Varje måltid berättar en historia om människorna och deras historia. Det är helt sant. Mat är en universell länk. Det är det verkligen. Att anpassa sig till en ny kultur kräver öppenhet, eller hur? Definitivt. Att vara öppen för nya upplevelser främjar tillväxt.
Hur har du anammat nya kulturer i ditt eget liv, Anna? Jag har rest till många länder. Varje resa lärde mig något nytt. Resor vidgar sinnet. Vilket var ditt favoritresmål? Jag älskade att besöka Japan. Kulturen där är rik och fascinerande. Japan är känt för sina seder och traditioner. Vad uppskattade du mest? Jag uppskattade lokalbefolkningens artighet och noggrannhet. Det var uppfriskande. Det är en beundransvärd egenskap. Artighet kan avsevärt förbättra interaktioner. Det gör det verkligen. Jag tyckte också om att lära mig några japanska fraser under min vistelse. Att lära sig även lite av det lokala språket kan göra skillnad. Jag håller helt med. Det visar respekt för kulturen. På tal om respekt, vilka seder tycker du är viktiga att förstå när man reser? Jag tror att det är viktigt att följa lokal etikett. Det främjar välvilja. Det är en utmärkt poäng. Att förstå seder och bruk kan förhindra missförstånd. Precis. Det är bättre att vara informerad och respektfull. Jag kommer att fortsätta min resa med att lära mig och omfamna nya kulturer. Det är en underbar inställning, John. Du är på god väg. Tack, Anna. Jag ser fram emot att dela fler erfarenheter med dig. Lektion 7. Nuets brådska. God kväll, Anna. Har du någonsin tänkt på begreppet tid? God kväll, John. Ja, det har jag. Tid är en ovärderlig resurs som vi ofta tar för given. Ja, det är det. Faktum är att morgondagen är idag. Vi får inte dröja med våra handlingar. Det är ett djupt uttalande. Vi står verkligen inför den starka brådskan som råder nu. Precis. Livet utvecklas framför oss i snabb takt. Att vänta kan leda till missade möjligheter. Jag håller helt med. Vad var det som fick dig att tänka på tiden, John? Jag deltog nyligen i ett seminarium om personlig utveckling. Det betonade att agera i nuet. Det låter upplysande. Personlig utveckling är avgörande för tillväxt. Det är det verkligen. Talaren diskuterade hur vi ofta skjuter upp våra drömmar. Många gör det. De väntar på det perfekta ögonblicket, vilket kanske aldrig kommer. Precis. Det perfekta ögonblicket existerar sällan. Vi måste skapa våra möjligheter. Jag gillar det perspektivet. Det uppmuntrar till proaktivt beteende i våra liv. Ja. Att agera idag kan leda till betydande förändringar i morgon. Vilka åtgärder anser du att man bör vidta omedelbart? Jag tycker att det är avgörande att sätta tydliga mål. Mål ger riktning och syfte. Jag håller med. Tydliga mål hjälper oss att hålla fokus och motivation. Hur är det med dig, Anna? Har du några omedelbara mål i åtanke? Jag strävar efter att förbättra mina språkkunskaper. Jag tror att övning är viktigt. Det är ett utmärkt mål. Konsekvent övning leder till mästerskap. Ja,
Det gör det. Jag tycker att det påskyndar min inlärningsprocess att prata med andra. Att delta i samtal är en värdefull metod. Det ökar flitet och självförtroendet. Jag tycker också om att läsa böcker. De utökar mitt ordförråd och min förståelse. Läsning är ett viktigt sätt att lära sig. Det berikar vår kunskap. Ja, visst. Har du läst några insiktsfulla böcker nyligen, John? Ja, jag läste en bok om tidshantering. Den erbjöd praktiska strategier. Tidshantering är viktigt. Vilken strategi stack ut för dig? Författaren föreslog att man prioriterar uppgifter baserat på brådska och vikt. Det är en värdefull strategi. Den hjälper till att fatta välgrundade beslut. Precis. Det uppmuntrar individer att fokusera på det som verkligen betyder något. Jag borde implementera det i min egen rutin. Skulle du kunna hjälpa mig med detta? Självklart. Jag hjälper dig gärna att prioritera dina uppgifter. Tack, John. Det är uppfriskande att diskutera dessa viktiga ämnen. Jag tycker om våra samtal, Anna. De inspirerar mig alltid att reflektera. Likaså, John. Dina insikter är alltid tankeväckande. Jag uppskattar dina vänliga ord, Anna. Det motiverar mig att fortsätta lära mig. Tillsammans kan vi uppmuntra varandra att växa. Vi kompletterar varandras resor. Ja, det gör vi. Vi kan utforska nya idéer och strategier tillsammans. Det låter som en plan. Låt oss omfamna detta ögonblick. Jag håller helt med. Vi måste få ut det mesta av dagen. Lektion 8. Litteraturens kraft. God kväll, Anna. Har du läst några intressanta böcker på sistone? God kväll, John. Ja, jag avslutade nyligen en klassisk roman. Den var fängslande. Klassiker har en unik charm. De ger ofta en bra inblick i olika epoker. Jag håller helt med. Vissa böcker vi läser är tidlösa skatter. Ja, en författare som jag tänker på är Mark Twain. Han skildrade det amerikanska livet på ett levande sätt. Ja, Twains verk belyser de sociala frågorna i hans tid. De är fortfarande relevanta än idag. Hans berättande är både engagerande och tankeväckande. Vilken bok av honom har du läst? Jag läste Huckleberry Finns äventyr. Det är en anmärkningsvärd utforskning av frihet. Det är ett utmärkt val. Hucks resa speglar kampen för identitet och moral. Precis. Twains skildring av vänskapen mellan Huck och Jim är djupgående. Den utmanar verkligen samhälleliga normer. Den uppmuntrar läsarna att tänka kritiskt. Jag uppskattade humorn som Twain använde för att förmedla allvarliga teman. Det gör berättelsen lättare. Humor är ett effektivt verktyg i litteraturen. Det gör att komplexa frågor kan diskuteras mer öppet. Det gör det verkligen. Litteratur kan fungera som en spegel mot samhället.
Jag tänker ofta på hur olika tider påverkar teman i litteraturen. Definitivt. Varje era har sina egna utmaningar, vilket formar berättelserna. Vilka andra klassiska författare tycker du om? Jag beundrar också Jane Austen. Hennes insikter i relationer är tidlösa. Austens karaktärer är lätta att relatera till och komplexa. Hennes kvickhet ger djup åt hennes berättelser. Ja, hennes observationer av sociala hierarkier är fortfarande tillämpliga idag. Litteratur uppmuntrar oss att utforska olika perspektiv. Den främjar empati. Det är en kraftfull aspekt av läsning. Det öppnar våra sinnen för olika upplevelser. Har du någonsin funderat på hur klassiker påverkar modern litteratur? Visst. Många samtida författare hämtar inspiration från klassiska teman och karaktärer. Det är insiktsfullt. Det skapar en rik litterär dialog mellan generationer. Jag tycker om att upptäcka de kopplingarna. Det förbättrar min läsupplevelse. Jag håller med. Det är fascinerande att se hur berättelser utvecklas över tid. Precis. Det är som att avslöja dolda lager i texterna. Litteraturen låter oss resa genom tiden och förstå olika kulturer. Sannoliken. Det är en resa som vidgar våra vyer och fördjupar vår kunskap. På tal om resor, hur känner du inför att diskutera litteratur i bokklubbar? Jag tycker att bokklubbar är berikande. De ger olika synpunkter och främjar diskussion. Det är en stor fördel. Att samarbeta med andra ökar förståelsen. Precis. Olika tolkningar kan belysa olika teman. Har du deltagit i en bokklubb nyligen? Ja, vi diskuterade Twains verk förra månaden. Det var ett upplysande samtal. Det låter fantastiskt. Vilka insikter stack ut under er diskussion? Vi utforskade temat moral och hur det styr karaktärernas beslut. Moral är ett komplext ämne inom litteraturen. Det utmanar ofta läsarnas övertygelser. Definitivt. Det tvingar oss att konfrontera våra egna värderingar och fördomar. Jag ser fram emot vår nästa litterära diskussion. Jag också, John. Att dela med mig av insikter berikar alltid min förståelse. Tack för detta engagerande samtal, Anna. Jag har uppskattat det oerhört mycket. Lektion 9. Tyngden av dåliga nyheter. God kväll, Anna. Jag har dåliga nyheter till dig. God kväll, John. Vad är det som är fel? Det berör våra medborgare. Det påverkar människor som älskar fred över hela världen. Det här låter allvarligt. Snälla, berätta mer. Våldet har ökat i flera regioner. Oskyldiga människor lider. Det är verkligen nedslående. Våld stör liv och samhällen. Precis. Det är oroande att se hur snabbt freden kan krossas. Den här nyheten kan kännas överväldigande. Hur ska vi reagera på den? Jag tror att vi måste behålla lugnet.
Rädsla och panik kommer inte att lösa problemen. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Vi bör fokusera på vad som kan göras. Ja. För det första kan vi sprida medvetenhet om vikten av fred. Att öka medvetenheten är viktigt. Det främjar förståelse och medkänsla. Dessutom kan vi stödja organisationer som förespråkar fred. Att stödja sådana organisationer kan bidra till att förbättra förhållandena. Absolut. Varje liten ansträngning räknas. Vi kan också delta i diskussioner i samhället. Att engagera våra samhällen bidrar till att främja en kultur av dialog. Kommunikation är avgörande. Det är det verkligen. Öppna diskussioner gör det möjligt för människor att uttrycka sina bekymmer. Genom att lyssna kan vi förstå olika perspektiv. Empati är avgörande i dessa tider. Det hjälper oss att relatera till andras erfarenheter. Vad kan individer göra för att förbli positiva trots dessa dåliga nyheter, John? Individer kan fokusera på vänliga handlingar. En liten gest kan lyfta humöret. Vänlighet kan skapa förändringens ringar. Den uppmuntrar andra att agera på samma sätt. Dessutom bör vi hålla oss informerade om globala händelser. Kunskap ger kraft åt handling. Ja, att vara informerad gör att vi kan fatta kloka beslut. Medvetenhet är avgörande. Jag föreslår också att man deltar i fredsbyggande initiativ. De kan skapa en konstruktiv dialog. Fredsbyggande initiativ främjar förståelse mellan olika grupper. De kan överbrygga klyftor. Ja, sannoliken. Vi måste påminna oss själva om att det finns fler fredliga individer än våldsamma. Det är en tröstande tanke. Positivitet kan motverka förtvivlan. Precis. Låt oss fokusera på lösningar snarare än att älta det negativa. Jag uppskattar ditt perspektiv, John. Det uppmuntrar mig att agera. Tillsammans kan vi inspirera till förändring genom att främja fred och förståelse. Ja, låt oss åta oss att vara förespråkare för fred i våra samhällen. Jag är glad att vi delar den här visionen, Anna. Den är avgörande för världen. Tack för att du delade den här diskussionen med mig, John. Den har varit lärorik. Varsågod, Anna. Låt oss fortsätta diskutera och främja fred på alla sätt vi kan. Lektion 10. Budgetering för framgång. God morgon, Anna. Jag hoppas att du mår bra idag. God morgon, John. Jag mår ganska bra. Tack för att du frågar. Det glädjer mig att höra. Jag ville diskutera vårt kommande projekt. Det låter bra. Vad har du i åtanke? Jag hoppas att vi kan hitta något inom min budget. Finansiell planering är avgörande. Absolut. Det är viktigt att sätta en tydlig budget innan man fattar beslut. Jag håller helt med. Har du funderat på vilka resurser vi kan behöva? Ja, jag har gjort en lista. Den innehåller material, verktyg och eventuellt hjälp med att anlita. Det är en grundlig metod. Hur föreslår du att vi fastställer kostnaderna?
Jag föreslår att du undersöker priser online. Det ger oss en uppfattning om marknaden. Det är en klok idé. Att jämföra priser kommer att säkerställa att vi håller oss inom budget. Precis. Vi kan leta efter lokala leverantörer också. Ibland erbjuder de bättre erbjudanden. Det skulle kunna spara oss pengar. Jag uppskattar din uppfinningsrikedom, Anna. Tack, John. Jag tror på att maximera våra resurser. På tal om resurser, tycker du att vi borde ta hänsyn till oväntade utgifter? Ja, vi borde avsätta en reservfond. Det är alltid klokt att vara förberedd. Det är en giltig poäng. Jag kommer att se till att vår budget inkluderar en oförutsedd summa. Toppen. Det ger oss flexibilitet under projektets gång. Flexibilitet är avgörande för att anpassa sig till oförutsedda omständigheter. Absolut. Har du tänkt på tidslinjen för vårt projekt? Jag anser att vi bör sätta en tydlig deadline. Det kommer att hjälpa oss att hålla oss på rätt spår. En deadline är avgörande för produktiviteten. Den motiverar oss att slutföra uppgifter i tid. Ja, det gör det. Jag kommer att utarbeta en tidslinje baserat på våra tillgängliga resurser. Det låter utmärkt. Ska vi också tilldela specifika uppgifter till varje teammedlem? Ja, att delegera uppgifter är en effektiv strategi. Det maximerar effektiviteten. Jag håller med. Låt oss använda våra styrkor för bästa resultat. Tillsammans kan vi åstadkomma mer. Vad är dina tankar om teamdynamik? Positiv teamdynamik främjar samarbete och kreativitet. Absolut. Öppen kommunikation är avgörande för att skapa en hälsosam teammiljö. Jag håller helt med. Regelbundna avstämningar kan förbättra vårt samarbete. Det är en smart idé. Ska vi schemalägga veckomöten för att diskutera framstegen? Ja, veckomöten kommer att hålla alla samlade och motiverade. Jag gillar det tillvägagångssättet. Det säkerställer ansvarstagande inom teamet. Precis. Det ger också en möjlighet att ta itu med eventuella funderingar. Jag uppskattar dina insikter i den här frågan, Anna. Du är mycket kunnig. Tack, John. Jag tror att lagarbete är nyckeln till framgång. Jag instämmer i den uppfattningen. Med en gedigen plan kan vi uppnå våra mål. Jag ser fram emot att se våra idéer förverkligas. Jag också, Anna. Låt oss göra det här projektet till en stor succé tillsammans. Lektion 11. Glädjen med färsk frukt. God morgon, Anna. Det är en vacker dag, eller hur? God morgon, John. Det är sant. Solen skiner starkt. Toppen. Låt oss börja med ett härligt ämne, frukt. Var brukar du få tag på dem? Jag besöker ofta den lokala marknaden. Där finns ett utbud av färsk frukt. Lokala marknader är underbara. De erbjuder säsongsbetonade produkter. Vilka frukter tycker du mest om? Jag älskar särskilt jordgubbar och mango.
De är både söta och uppfriskande. Det är utmärkta val. Föredrar du dem färska eller i desserter? Jag tycker om den färska, men jordgubbar är ett härligt tillägg till desserter. Jag håller med. Jordgubbstårta är en klassiker. Har du någonsin gjort den? Ja, det har jag. Det är enkelt men ändå gott. Att baka kan vara ganska roligt. Bakning ger utrymme för kreativitet i köket. Experimenterar du ofta med fruktrecept? Det gör jag. Jag älskar att prova nya smoothie-kombinationer. De är näringsrika och goda. Smoothies är ett bra sätt att blanda in olika frukter. Vilket är ditt favoritrecept på smoothies? Jag tycker om en blandning av banan, spenat och ananas. Det är uppfriskande och energigivande. Det låter härligt. Bananer är en utmärkt källa till kalium. Ja, det är det. Frukt ger också viktiga vitaminer. De är viktiga för vår hälsa. Absolut. Att äta en mängd olika frukter kan stärka vårt immunförsvar. Det är en betydande fördel. Jag försöker inkludera olika frukter i min kost. Hur ser du till att du äter tillräckligt med frukt varje dag? Jag har en fruktskål på köksbänken. Den fungerar som en påminnelse om att äta hälsosamma mellanmål. Det är en fantastisk idé. Att ha frukt synligt uppmuntrar till hälsosammare val. Ja, det gör det. Hur är det med dig, John? Hur inkluderar du frukt i dina måltider? Jag lägger ofta till frukt till min frukost. En fruktsallad är en härlig start på dagen. Det är ett näringsrikt val. Vilka frukter använder du vanligtvis i din sallad? Jag brukar blanda in äpplen, vindruvor och bär. De ger färg och smak. Det låter gott. Jag tycker att en färgglad tallrik alltid är mer tilltalande. Visst. Presentationen kan förbättra den övergripande matupplevelsen. Har du någonsin provat att odla dina egna frukter? Jag har inte gjort det än. Men jag drömmer om att ha en liten trädgård någon gång. Det vore underbart. Att odla sina egna frukter kan vara väldigt givande. Jag föreställer mig det. Det ger en känsla av koppling till naturen. Precis. Dessutom smakar hemodlade frukter ofta bättre. Det gör de sannoliken. Nyplockade frukter sprudlar av smak. Tror du att du kommer att börja med din trädgård snart? Jag hoppas kunna börja nästa vår. Jag planerar att odla jordgubbar och blåbär. Det är utmärkta val. De är ljuvliga och ganska lätta att odla. Jag ser fram emot upplevelsen. Trädgårdsarbete kan vara terapeutiskt. Jag håller med. Det är något lugnande med att vårda växter. Ja, trädgårdsarbete kopplar oss samman med livets kretslopp. Jag borde plantera lite örter också. De kan förbättra frukträtter. Det är en utmärkt idé. Färska örter kan förhöja smaken på vilken rätt som helst. Jag ser fram emot att dela recept med er när våra trädgårdar blomstrar.
Det är jag glad över, Anna. Låt oss omfamna glädjen av färsk frukt tillsammans.